Hej! De flesta som ser den här filmen på sociala medier gör det utan ljud. Då ser det ut som ännu en film där någon ska visa upp hur bra de har det. Det ser ju i alla fall ut som det. Men saker är inte alltid som de ser ut. För även om det som syns utåt verkar vara perfekt, kan det finnas en helt annan verklighet bakom fasaden. En verklighet som vi gör allt för att dölja. Hallå? Hej älskling. Hoppas han är på bra humör idag. Här kommer min man. Hej älskling. Han ser ju jättesnäll ut, tänker ni. Och det gör alla som träffar honom också. Vad har du haft på dig det här då? Kanske är mitt fel ändå att saker går snett ibland. När vi träffades var allt jättebra. Så unga och kära de ser ut, tänker ni. Men det här var början på mitt helvete. Det börjar alltid med kontroll. Nu till exempel sitter han och kollar igenom min telefon för att se vilka jag har pratat med idag. Men han hittar inget. Jag har börjat radera nästan alla sms och samtal. Slipper jag förklara vilka jag pratat med och varför. Och han slipper bli arg och svartsjuk. Ja, du går inte på den där företagsfesten i fället, eller hur? Jag har ju ändå inte så mycket kontakt med mina vänner längre. Det har jag hansett till. Det kanske är lika bra, för då slipper jag förklara varför jag inte följer med på saker längre. Eller lita på historier om var mina blåmärken kommer ifrån. Men han är inte hemsk hela tiden. Som när vi har bråkat och han har slagit mig. Då ber han alltid om förlåtelse och är jättegullig. Jag går på det varje gång. Jag kan inte berätta det här för någon. Det är han som äger huset. Och har hand om alla pengar. Och vad händer med barnen? Jag vågar inte ens tänka på vad han skulle göra om jag sa någonting. Jag ser ingen väg ut.